Idag ska vi ut på ett redigt äventyr. Vad ska vi göra, Edvin? Vi ska ut och angla upp gamla gammelgädda här med angelon och trävippe. Och sen förr i tiden så använde man en redig sån här angelkrokar. Den ser ut så här. Där har vi första träskangelgäddan. Går ju på dubbelmötten nu. Det bara pumpar ut lina, ser ni? Nere där, typ 100 meter, har vi träsket. Och där ska vi angla gädda. Och angla, det är det man gjorde förr i tiden. Så idag åker vi tillbaka till stenålderstiderna. Vi har inga ismetersbön, inga moderna grejer med oss. Bara gamla träangelon här. Och om ni gillar angelfiske så får vi trycka på gilla-knappen och prenumerera. Så ska vi ta och gå typ 200 meter i terräng. Ner till skogen. Nu ska vi dra pulkarna genom världens stickväg här. Så vi kommer ner till sjön någon gång. Ja, det här kommer ju bli lite tungt faktiskt. Det är ingen snö ute idag så det är lite segt att dra pulkarna. Men ja, det är sånt man får ta när man ska ut på angelfiske. Oj! Går rätt bra ändå, Tobbe. Och nu har vi kommit in på vårkanten här på säsongen så nu har det blivit landlöst här. Ser ni? Här, isen håller inte riktigt. Då får man köra gamla plankknepet där man gjorde förr i tiden. Så då lägger man ut så. Sen kan man gå ut på isen. Hoppas vi på att vi kommer in sen. Oj, oj, oj. När man anglar så är det viktigt att sätta spöna eller angeldomen nära kampet. Så vi ska bara ha typ 10 meter ut här, 10 meter, 20 meter kanske. Men vi har med oss sån här knallkork så då hör man när det fäller. Så vi kan inte gärna sova. Kommer bara... Det är ett stort rökmål så här som kommer på isen. Så ser man vad det är. Sen bara fäll, springer man dit. Så nu tar vi och sätter ut första angeldomen. Det heter ju uppslag. Uppslag, ja. Uppslag. Så då tar vi och sätter första angeldonen 10 meter ditåt. Nej, man. Är vi redo att göra första hålet? Och förr i tiden har man så här, en riktig spett. Tog man så här och sen så hackar man upp ett stort hål. Men vi är lite för lata för det. Nej, det är faktiskt väldigt tjock is idag. Så vi kör på lite modernare än spett. Vi kör nämligen ett borr. Och sen när man anglar så är det viktigt att man är nära vassen här. För gäddorna går och stryker där när det är angelfiske. Så då kör vi ett redigt hål här. Sen är det viktigt att hacka ner angeldona här då, så de inte välter när det blir uppslag sen med vippan. Så då får man hacka ett hål så här med ispillen. Oj, nu gick det igenom isen här, men ja, det gör ingenting. Vi sätter i den där får vi se. Och sen förr i tiden så använde man en redig sån här angelkrok. Den ser ut så här. Och sen så då var viktigt när gäddan tog mötten att man var tvungen att vänta så gäddan kunde vända mötten i munnen. Och så här sätter man på en mött på en sån här angelkrok. Den ser lite speciell ut. Oh, nu är det ju flagg här då. Fäll. Detta var nog 10 år sedan jag gjorde, ska se om jag kommer ihåg, men då börjar man att fjälla mötten där bak. Sen tryckte man igenom den typ 1 centimeter genom skinnet så här. Och sen så vände man på den. Och sen tog man och pressade kroken mellan skinnet och köttet. Ungefär fram till huvudet och sen hör jag för mig att man skulle få den att sticka upp lite. Spetsen ska vara lite upp, ja. Men de får inte känna spetsen för att spötta dem. Så här ser det ut. Så bara sänker man ner. Ful som stryk alltså. Alltså fyr. Och sen så ska man lägga ungefär så här mycket över botten. Max 5 cm. Men nu tycker vi att den här angelkroken är något sådär mastig. Eller mustig eller den häftig. Den är helt för brutal. Den skadar för mycket tycker vi. För vi släpper ändå i fisken givetvis. Så vi tar väl och tar bort den här mötten. Och sen så sätter vi den på en trekrok istället som vi har riggat på ett annat angelon. Så istället har vi satt på en sån här trekrok som vi kommer att sänka ner till botten. Så då tar man bara och sätter i angelonet här i. Och sen är det viktigt att ha mycket slask nu när det är plusgrader. Så den inte välter. Och nu är hon på botten här. Så då tar man och tar upp 10 cm. Så. Och sen så gör man en sån här trolleriknut som går upp av sig själv. Så det gör så att du har en dubbel. Snurrar ett varv. Och sen så tar du igenom ena änden där. Så när gäddan sen kommer och drar mötten. Sticker iväg så. Tada! Trolleri! Hej! Tobbe trollkarl här. Men vi hade ju med oss knallkork idag. Så det får vi inte glömma att sätta på. Angelskott, knallkork, åldergräns 15 år. Edvin, du får inte använda dem. Tar man bara en sån här kork. Sen sätter man den bara där. Och sen kommer gäddan här. Nu får ni hålla i er. Håll i för det smäller det. Kommer gäddan ta mötten och svingar iväg. Sen bara... Fail Tobbe, fail. Han kom bredvid. Han smällde bredvid en rackan. Vad fan? Vad är det här? Tänk om det hade varit en riktig gädda. Okej. Okej, nu blir det spännande igen. Håll i dig. Det blir ingenting. Okej.
Ta en ny, den har fel. Ah, fan. Försök nummer tre nu då, Tobbe. Faila inte nu. Tänk om du vore en riktig gädda nu. Vad händer då? Hade vi inte hört någon smäll? Dina angelon är lite dassiga, Tobbe, tror jag. Det var ju ett tag som vi testade våra angelon här. Okej, nu kommer gäddan. Ta mötten. Och så ser man en väg. Åh, oh, jävlar! Jävlar, det smal! Men vad rökmålet, Edvin? Men jag vet inte. Det bara försvann ju i vinden här. Så där händer det fall när det kommer en gädda. Och så hör man det. Och sen springer man dit och sen så tar man gäddan. Och drar man i reven bara så kokar man den. Så nu tar vi och sätter ut alla spöna och sen så... Eller, nej, inte spöna. Jag var van vid ismeten. Nu tar vi och sätter ut alla angeldon. Nu ska donen ut! Smällde på! Vad sjukt, vi satt ju precis ut den, Tobbe. Och så gick vi dit och nu är det fäll här. Och nu drar han reven här, nu har han stannat. Det betyder att han vänder mötten nu. Kolla, han går. Nu måste vi vänta tills den går igen. Nu går han. Nu. Vänta, han måste gå lite mer. Nu sticker han, nu gör vi otugg. Ja! Nej, han släppte! Nej! Jag hade han! Nej, ja, vi är fel. Första angelknallsmällen där, det var kul. Ja, det är det, Tobbe. Nu är vi igång. Jag kände han, gjorde jag. Nu måste vi på med ny knallkork här och ny mötta. Alltså det där var helt sinnessjukt. Jag riggade upp med en ny mötta nu när precis där vi hade fäll. Och så kom en gädda och tog den precis under här. Så jag hann inte ens få upp den. Knallkorken small i mina fingrar. Nu har du ingen chans här, du. Ja, har du hopp? Ja, vi har hopp. Vi har hopp. Där har vi ja. Första träskangeljäddan. Han smällde knallkorken i fingrarna på med den rackan. Jag trodde att det var att jag råkade typ stöta till så här. Så är linan bara sticka iväg. Men nu är det gris. Så nu tar vi och släpper i den här igen. Nej. Angla man så måste man döda gäddorna. Nej, det gör inte vi. Jo. Vi kör modernare version av angel här. Tre krok och release. Om du dödar alla små, Edvin, så blir det bara de stora kvar. Ja just det sägs ju att det ska vara så. Det får du stå för, Tobbe, du får sparka dem i huvudet. Det här är ju inget roligt när man anglar alltså. När man har dratt upp gäddorna så blir det trassel så här. Så då får man stanna ett tag och lösa ut trasslet. Så blir det aldrig när man är ismetad. Nej, jag antar att det är sånt här man får ta när man är redig angelgubbe. Det är bara gubbe som anglar nu för teamet, så nu är man gubbe igen här. Give me five. Vill ha give me five? Jag tyckte det var en gris i kamp. Normalt man anglar så har man ungefär 40 angeldon. Men det räcker med ett, för det fäll på samma igen, tredje fället. Det går eller? Man kan se att lina går in sådär. Men vet du hur man gör med anglar då? Tar man ut så känner man om hon är där. Hon är där. Hon är där. Ta hon. Nej fan. Släppte hon. Nej! Det var lite gräs. Spännande med angelfiske. Men vad är det här för bra don? Med den här lilla vasstussen här. Träsktussen, där står de. Det här är Edvins angeldon. Jag kan säga att det är lite skarvar. Och det är lite skarvar, lite ögle. Det är sånt som hör till, vet du. Det är ingenting att klaga på. Smack i bygget och sen när man anglar kör man så att man kör varannan fisk. Så missar jag den förra, så nu är det dags för mig igen. Det är inte samma don, det är bredvid. Spring nu då, Tobbe. Nu måste vi ta han innan han tar slut på rev. Han tar ingen lina, men han har ju tömt spolen på rev. Vad vi känner här. Ja, den är där. Han är där. Nita. Eller? Nej, jag har hopp. Har du? Jag har hopp. Har du hon? Ja, jag har hopp. Min första angeljädda. Sedan förra angelfilmen vi gjorde, 2016 eller vad det var. Det är nästan så att man vill ha en bild på sin angelgädda här. Men det får du inte, för de hade inte digitalkamera på den tiden. Ta en bild här. Och som sagt, hade det varit riktigt angelfiske hade vi dödat henne. Men vi kör lite mer spott här. Så vi släpper i henne. Fyra fäll och vi har fått ut typ fyra angel. Det är rätt så bra. Ja, då var det fäll igen här. Direkt efter Tobbe så hade det bara fäll. Det är som ett minfält. Det är som ett minfält här. Man bara hör hur det smäller och håller på. Vad smäller, vad ska spruta krut, massa rök och allt möjligt. Bra hopp. Ja, hon har gått mot vassen här igen. Ja, hon är på. Kör vi? Ja. Ja,
Jaha. Vi är redo angelfiskare nu, Tobbe. Vi kan det här med att angla. Men storleken än så länge är ju sådär. Edvin, vi kanske ska sadla om och bli angelfiskare istället på heltid. Vi gör det. Vi kan inte hålla på med det ismetet. Vi ska angla och det smäller och grejer. Det är roligare. Har verkligen prickat in en bra dag här. Det är bara pang. Solen skiner och krutet förbränns. Jo, det är han står så linan. Jo, det är någonting där. Är det? Ja. Jag har inte ens läst det ut. Nej! Släppte den? Ja. Oh! Det är farligt. Alltså en gädda tog den. Alltså, vi sänkte ner maten här. Så kom en gädda och tog den precis när vi drog ner. Den är fin ju. Det fällde här också, Edvin. Nej, det smalde där med. Nej, måste vi av med den här fort här. I med hopp. Ja, men vad skit. Du såg ju när jag sänkte ner, Tobbe. Jag bara, nej, nu håller vi på att dassa upp här. Då bara... Skyndar du nu? Du skyndar. Men du, den här gäddan, Tobbe, den är ändå helt okej. Okay, ju. Bra, den är störst idag. Det är 75 fisk. I med den. Spring på nästa fälla. Det här var ju roligt. Alltså, det är på riktigt superskoj. Men det fäller ju hela tiden med. Det bara smäller ju. Nu kör vi. Bara dra. Åh, jävlar. Bara dra. Han går in i vassen ju. Nej. Nej, men bara dra. Jag har han. Hon är stor. Nej. Är du sitter ni skit? Seriöst? Kom ihop. Är det gräs, tror du? Eller är det stor? Gräs. Vad är hon? Oj, helvete. Vad tusan är det här? Det är bara sump. Kolla vad sump det är. Men det var fäll igen. Ja, jag måste ta det andra fället. Åh, det är inte mycket lina kvar. Han har dratt ut hela reven här. Kör vi då. Jag är motugn nu. Oh, ja. Så ja. Ja, ho. Snyggt. Åh, största fäll idag. Åh. Ja. Nej, den var inte så stor, men den var fin. Det var bäst att få 5 kilo gräs eller en sån här liten gädda. En stor sumpklump var det ju. Det var det sjukaste. Ja, det var det stördaste jag sett. Det är så galet mycket med betesfiskar. Det är mört på kamerorna hela tiden som åker så här vid våra hål. Och det är abbor och sarv och allt möjligt. Det är så galet mycket betesfisk i den här sjön. Så gäddorna har ju att äta. Och i och med att det är så himla mycket betesfisk här så är det också mycket smågäddor. Det är perfekt för angelfiskare. För när man anglar vill man ha så mycket fäll som möjligt. Du behöver inte ha någon riktigt stor ut. Du ska bara fälla. Så det ska vara. Nu har det fält. Och vi hade 2 små mörtar kvar. Så vi satte de små mörtarna på samma krok här nu. Och nu har det fält här, så nu ska vi gå och se vad det är på. Han går ju på dubbelmörten nu. Det bara pumpar ut lina, ser ni. Är den stor? Nej, de går in i sumpen, gör de. Han knyckte våra 2 sista mörtar och nu är det kört för oss. Nu måste vi plocka in våra angel och åka hem. Jag tycker om sådana här nostalgifilmer, får du trycka på gilla-knappen och prenumerera. Så hörs vi nästa angelfilm 2022 kanske. Och då ska gammelgäddan upp på träanglet, så ni vet. God dag.